Vår kund Ulla inspirerade oss att lansera tjänsten Du ringer in, vi kommer ut. Och hennes man Lennart övertalade oss att lansera Drive In. Dima gav oss idén att samarbeta med den arabisktalande nyhetskanalen Akhtar. Medan Vilmas värmeslag fick oss att sätta på snickarbyxorna och bygga en hundbar. Och när Adam behövde sina läkemedel som mest, ja, då åkte vi såklart till honom. Tillsammans hittar vi den bästa lösningen för just dig. Ingen är som du. Välkommen till Kronans apotek.